hjälpa taxologen. Nu sitter jag vid mitt köksbord faktiskt och äter lunch nämligen. Faktiskt. Jag kan ju passa på att säga nu att jag bara inte gör någon lunch idag för att min mamma har gjort min lunch faktiskt. Det är inte det vanliga att få mat av min mamma. Men den här gången fick jag det för att bara för att hon har varit här med mig. Jag bara för att jag har varit med hos dem innan. Och jag vet så kollar på kockarnas kamp samtidigt som jag äter. Ni hörde kanske men nu har jag ätit kanske. Jag har faktiskt köttbullar med potatismos och sallad från mitt land faktiskt. Jag har ju sallad här ute. Den här vloggen är en vanlig vlogg egentligen. Så jag äter samtidigt som jag är. Som jag gör i vloggen. Faktiskt. Jag tänkte faktiskt göra om Tinder igen faktiskt. För att jag berättade för min kusin om det när jag förut. Och så var det faktiskt Emilia. Jag passar på att säga det redan nu. Jag och hon är 49 samma år nämligen. Och jag kommer också att vara på det till mig. Nästa vlogg är om det till och med. Sen bara en sån sak. Victoria och Emilia är. Sen är Victoria och. Jag blir det faktiskt. För att vi är samma, för det samma år. Jag och min kusin faktiskt. Victoria har en kusin som heter Emilia. Som är född på samma år som Victoria. Ungefär sådär typ. Eller Victoria och Emilia är födda på samma år. Lite, ja, 1997. Typ ungefär så. Sen så jag samma sak om artisten Benjamin Ingrosso också. Typ en massa sak. Jag kan se något jag bakom mig kanske. Det är min kaffemaskin faktiskt. Bakom mig här. Ja. Här. Ge mina skålar eller mer. För mamma kunde så det är dem. Bara för att jag sitter och äter. Så hon bara bad mig att jag ska göra det så lätt. Idag är tisdag. Faktiskt. Och idag är det min städdag. Idag nämligen. Men jag har precis. Jag har dammsugit. Och. Sen har dammsugit. Fixat in i toalett såklart. Och även. Och sådär. Och dammsugit och sådär. Så innan. Dammsugit och fixat toalett. Och dammat på annat har gjort. Men det ska jag sen. Jag ska kolla sen. Att jag. Om jag har gjort allt som jag ska. Om jag har gjort allting. Faktiskt. Så det ska jag bara göra. Och sen så ska jag se till personal. Marta eller Linda. Och kan komma in och hjälpa mig. Och moppa golvet bara. Men dagsitter är inte om det. Utan dagsitter är om Tindra. Och just återigen. Förra vloggen jag gjorde. Om henne. Då var jag hemma i det rum. Jag äter lite imorgon förresten. Jag säga det förut. Jag ska hem till mina föräldrar imorgon igen. Jag har fått min kompis Ida. Vet du, hittar mig imorgon. Och jag ska fika. Så ska jag rebarberpaj igen. Imorgon. Faktiskt. Så det är därför. Jag har inte så mycket disk. Fast bara sådär nu. Jag har inte så mycket disk. Min mamma efter mig diska alldeles nyss innan jag gick. Men jag ska demo torka av min stekpanna. Och torka av min deciliter mat. Och min nästa levar. Eller alltså jag får bada av min lev. Och min visp bara. Det är den enda jag ska göra. Och sen. Så det är jag bara passa på att säga redan nu. Men imorgon däremot ska jag vara här som vanligt. Jag är här. Sen nu kommer min kompis Ida hit med. För jag känner henne sen. Jag gick på spelskolan. Hon var just. För hon är för 1994 nämligen. Så hon och jag känner varandra sen spelskolan faktiskt. Jag kanske gör en privat vlogg om henne senare idag. Om henne. Men jag kommer inte göra det nu. Men jag kommer göra senare idag. En privat vlogg om henne faktiskt. Att vi känner varandra så som jag länge. Victoria och hennes klasskom. Victoria och Ida. Victoria har haft en klasskompis som heter Ida Mara. Ja, ungefär så. Alltså, jag har gått samma klass i alla fall. Victoria och Ida. Victoria och Ida har gått i samma klass en gång tidigare på spelskolan. Missade det där den privata vloggen. Förlåt att jag sa det mitt i vloggen nu, men jag kommer att göra det ifall om det. Så senare idag, vid 7:30 typ ungefär. Idag, 19:30 faktiskt, ska jag göra den privata vloggen om henne. Men däremot ska jag göra en privat vlogg om Emilia också. Och det vet jag också idag. Kanske idag.
kanske imorgon. Om jag inte orkar göra idag så får jag göra imorgon på morgonen. Men vi kommer gå upp ungefär 9:30 typ ungefär, 9:30 ungefär. 9:30 ungefär där imorgon. Så då kommer jag göra det. Och sen kommer jag efter det, så kommer jag också göra en annan dag också efter det. Men det kommer jag göra nämligen senare idag. Om ena privata vlogga om ju söndag på morgon. Men hon och jag har gått samma klass i alla fall tidigare. På Respektskolan faktiskt, i grundskolan. När jag var yngre. Dessutom så inte bara det. Så ska jag också göra en annan vlogg också, inte bara det. Jag var ingenstans här nu. Sen det var kanske 98, nej det är alltså 98, så det blir nog med mig och Victor tror jag faktiskt. Jo, det blir det. Victoria och Victor Olsson har känt varandra 23 år också. Det var sant faktiskt, vi har gjort det, för hans föräldrar känner mina föräldrar. Men Nog prata om det, så ska jag bara direkt till titeln faktiskt. Titeln att den här vloggen är just faktiskt, när Tindra gick på gymnasiet så hade hon idrott i deras arena. Så missade den här vloggen. Men det var sant. För att vi innan när hon innan det fanns när jag gick var så hade vi vår gamla idrott. Vår gamla idrottshall inne på gymnasiet. Men sen under det så håller jag bygga en jättestor arena. Och sen några år efter så var den färdig och då stod det på Google tror jag det var. Ja, det var nog att nu, ja, att de bygger en arena liksom, typ så ungefär. Ja, nu, ja, ungefär sådär typ. Att de håller på med det liksom. Faktiskt, att de håller på liksom att bygga, att de håller på att bygga ut gymnasiet, bygga ut det här någonting. Att vi ska göra arena av det hela. Och då blir det den här då, Lens Arena. Och det är också det som Tindra och Erik också har in sina innebandy också. Passa att säga det nu. Vi har ju träningar för tjejerna och tjejerna och killarna i FPC Lerum. De har ju träningar för dem, eller de hjälper dem egentligen. Men det är deras träningar. Men bara Tindra och Erik är nämligen ledare, nämligen det är därför. Så de har ju innevarande träningar där för andra som är inom FPC Lerum. Som ingår liksom där. Det är därför. Jag har varit där en gång tidigare och käkat. Och yes. Jag satt liksom, då käkade min sallad då från Ica. Då, den gången. Jag valde att äta det här istället. Jag tyckte att det visade mig. Då. Men du menar, spelande innebandy, det gör inte jag. Men jag är med i gruppen, det är jag. Men jag kommer inte skriva under, jag kommer inte göra det dock, nej. Utan det är bara för att jag har så mycket att göra snart. Det är med snart. Jag har dans i, på tisdagar, snart, alltså på tisdagar. Snart i Göteborg. På språng. Jag börjar där nämligen. Och sen vippen på kvällarna på onsdagarna. Och sen har jag jobbtärningen på kvällen på torsdagar. Ekumenkyrkan på fredagar, på dagen. Så jag kan inte göra något mer än så. Så det är därför jag har valt att inte spela innebandy. Och se på. Eller se under mig såväl. Se under mig jag såväl. Faktiskt. Sluta då. Vänta. Det tindar bara. Så. Men det sa faktiskt. Så
Så det är därför egentligen jag inte kommer skriva under på den här grejen som Magnus pratade om på graveriet en gång. Så jag kommer inte göra det. Nej. Men Jonna kommer göra det. Om du hör det här Tindra och ser den här vloggen och hör detta, så blir inte arg. Jag älskar dig. Men jag är sant. Men så är det faktiskt. När vill du prata då? Vänta. Sluta då. Jag har en vlogg här. Jag ska låta snart. Alltså, jag har vloggen. Tyst med dig. Alltså så här är det att, men det är väl, men med det var Tinder, däremot har jag haft idrott där inne, så det är därför när jag gick kvar på gymnasiet. Så det är därför. Det är där om det i alla fall. Nästa vlogg som kommer, så är det jag. Heter det jag. Inte om jag i Tinder dock. Utan något annat. Han just. Det är därför. Så det är jag. Vi säger hejdå nu, men jag kommer till vlogg sen. Faktiskt, jag glömde prenumerera nu och nu är klockan snart 1:30. Så jag ringer till Tindra för att hon har skrivit när jag ska prata. Men hon får med när jag ska prata, det är därför. Så jag ska gå ut snart också, så jag ska hända yoghurt på något. Men innan det ska jag svara Tindra och så ska jag gå in på toaletten faktiskt. Så det glömde premiär nu. Och har ett så här sommar. Så ses vi. Och glömde premiär nu. Vi ses sommar. Och skola kommer.